lite lugnt försöka sova. Men ring när ni ska gå, det får ni lova. Jag tänkte läsa. Vad ska ni göra? Jag kanske hänger med och tar en öl. Jag kanske träffar den som blir min lycka, som kan ta över. Jag är så trött på mig själv och jag behöver. Men säg mig, hur ska hon och jag kunna träffas? Hon kanske bor i Finland, där har jag aldrig varit. Men säg mig, hur ska hon och jag kunna veta om vi funnit våran rätta? När ska man sluta leta? Känner alla och det är balla. Så går vi runt och säger, hur mår du? Jag ska nog gå nu. Men jag saknar dem så, flickorna som man kan se på ICA, som ler så fint när man har handlat lika. En trea lättmjölk, då är man ensam, då kan man skrika. Men säg mig, hur ska hon och jag kunna träffas? Hon kanske bor i Finland, där har jag aldrig varit. Men säg mig, hur ska hon och jag kunna veta om vi funnit våran rätta? Ska man sluta leta? Men säg mig, hur ska hon och jag kunna träffas? Hon kanske bor i Finland, där har jag aldrig varit.